klara med proddrep och det är bara några dagar kvar till premiär. Det är typ, det här är ju min drömkonsert att få göra, så att no pressure. Hoppas ni gillar det lika mycket som jag. Det känns som vi får med allt. Stark, svag, allt däremellan. Alla känslor som finns är med. Det ska bli så kul.